så, vilka är ni egentligen? Vi är Jem, det är J, E och M. Har ni varit på Sportcamp någon gång själva? Nej, det här är första gången faktiskt. Ja. Väldigt kul att vara här. Varför är det bra med ett sånt här läger då? Ja, det är det som är så bra med ett sånt här läger är att förena alla idrottare och alla ungdomar som tycker om idrott på ett och samma läger. För att ja, det är sommar, ungdomarna har ingenting att göra, och om de är ofta sportintresserade är det här ett perfekt tillfälle och träffa andra idrottare som är intresserade av samma sporter som dem. Om ni hade varit en av deltagarna, vad hade ni valt för sport? Ja, men jag hade nog valt någonting som jag inte har gjort förr. Kanske, jag vet inte, har ni rugby? Där jag tänkte precis testat. Säga det. Ja, det skulle vara ascoolt. Alltså personligen skulle jag typ safeat, typ kört mycket bollsporter och kanske bara anmält mig till massa grejer, massa brudar var med. Vad har ni för tips till barnen här för att göra detta till den roligaste veckan de har varit med om? Ja, men det är bara till att liksom köra loss. Det är ju en massa olika sporter, så testa på, ja, ha kul och skratta en del. Tänk inte för mycket utan bara ha så kul som precis. Det bara går. Ha sinnena öppna. Ja. Yes. Och sen tar vi tre snabba frågor. Mm. Yes. Så då börjar vi med chips eller ostbågar? Chips. Gud vad svårt. Kom igen. Chips. Hund eller katt? Hund. X-Factor eller Stadium Sports Camp? Okej, men vi måste säga X-Factor. Ja, okej. Är något mer ni vill hälsa till våra tittare? Jag hoppas ni har en riktigt, riktigt bra vecka. Och Jem vill bara skicka en massa kärlek till er. Puss där!